Okej, förklara vad vi gör. Du, pang, lägg. Okej. Vi spänker vår matta. Kolla vad ren den blir. Det är vår rena matta som vi har i sovkammaren. Alltså, där görs videoblogg till jättejamt.blogg.se. Där kan jag passa på att titta på min extra blogg. Som heter www.josefinolovisa.blogg.se. Oj, jag är klar. Du har fel, för visa vad ska jag. Det här med. Nej. Det brukar när öppnar med skanna. Ja, men du gör. Och då. Dan. Ja, ja, ja. Nu vill jag köra. Vänta. Nej, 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 nej. Så, slå på den nu. På denna sidan såklart. Detta är det runda stallet på Birkberg. Oj. Jag vill ta det. Detta är gazpacho. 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 Gazirisi. Hikiti. Detta är Mani. Mani. Hej Mani. Hej Mani, Mani, Mani. Hej kulja Mani. Detta är salkammare. Okay. Jag vill leka. Oh! Snart får du marka. Här får du få salta.